Är klockan slagen? Jag har ingen klocka på mig. Eller kanske inte. Nu titta. God dag och välkomna till den här pressträffen där jag och Niklas Karlsson, ordförande i skatteutskottet, ska presentera en del av våra förslag som vi socialdemokrater kommer att presentera i vår budgetmotion för 2024. Ska vi se. Hitta rätt. Om vi börjar då. Den ekonomiska krisen som vi är mitt uppe i innebär stora påfrestningar för Sverige. Vanliga familjer med vanliga inkomster har svårt att betala räkningarna. Skulderna hos kronofogden rusar. 10 års reallöneökningar har ätits upp av inflationen. Och det är mycket svår tid för väldigt många svenskar. Ekonomiska kriser innebär alltid en påfrestning för hela samhället. Så är det alltid. Det går inte att kompensera för allt. Eller göra att den här lågkonjunkturen inte märks av. Men det innebär inte att politiken kan lämna walkover. Det är inte rimligt att föräldrar som sliter på jobbet och som sliter vid köksbordet för att få pengarna att räcka till själva ska bära hela bördan av den här kostnadskrisen. Nu har det gått snart 2 veckor sedan SD-regeringen presenterade sin budget. Och det är fortfarande häpnadsväckande hur få åtgärder i budgeten som faktiskt var riktade mot att lösa de stora samhällsproblem vi står inför. Negativ tillväxt, kostnadskris för hushållen, sjukvårdskris runt om i regionerna och ett eskalerande gängvåld. Det är en väldigt prövande tid för vårt land. Vi kommer om några dagar presentera hela vår budgetmotion som visar att en annan färdriktning för Sverige är möjlig. Men idag tänkte vi fokusera på förslaget för att hantera kostnadskrisen för vanligt folk och för att hålla ihop Sverige i en tuff tid. Vi börjar lite kort i den ekonomiska verkligheten. Enligt EU-kommissionens prognos från i maj så har Sverige sämst tillväxtutsikter i hela Europa. Sveriges ekonomi ser ut att krympa i år. Sverige blir fattigare. Samtidigt som ekonomin krymper har vi fortsatt hög inflation. Den här grafen visar prisutvecklingen i Sverige jämfört med våra grannländer samt eurozonen. Prisutvecklingen i Sverige har som synes varit betydligt högre än i många andra länder. Exempelvis har priserna i Sverige ökat dubbelt så mycket som i Danmark. Även om inflationen nu ser ut att vika ner också i Sverige så kommer vi att ha en bestående högre prisnivå. Och det innebär att hushållen, även framgent, kommer att vara väldigt hårt pressade. Nu i höst så är det många bolån som löper ut och ska omförhandlas. Tuff höst väntar många familjer när räntekostnaderna har ökat ytterligare. Regeringens strategi för att möta inflationen har misslyckats. De har inte klarat att koppla ett grepp om kostnadsökningarna. Och resultatet är inte bara att Sverige som land blir fattigare. Svenska folket blir också fattigare. Så. Den ekonomiska krisen innebär stora påfrestningar för Sverige, som vi har sagt. Men vanliga familjer har ju sett att deras ekonomi också har påverkats. Och tittar man då vid sidan av vanliga löntagare som har fått se sina reallöner urholkas så kan vi konstatera att bördan av den här krisen har burits väldigt orättvist. Och att Sverige sticker ut. Våra arbetskraftskostnader har ökat mindre än OECD-snittet samtidigt som företagens vinster har ökat kraftigt. Mer än i våra grannländer. Så borde man inte ta sig igenom en ekonomisk kris. Idag presenterar vi en del av våra förslag som ingår i vår budgetalternativ. Sverige behöver en ekonomisk politik för vanligt folk. Att som regering och Sverigedemokraterna gör har valt att inflationsskydda höginkomsttagarna kommer inte att ta vårt land snabbare eller starkare ur krisen. Istället riskerar man att skapa stora revor i samhällsgemenskapen. Vanligt folk kommer att få det tuffare. Och vi är övertygade om att det går att prioritera annorlunda. Utan att motverka de inflationsdämpande åtgärderna. De förslag vi kommer att lägga i vårt budgetmotion kommer därför att vara ansvarsfullt finansierade. Och Niklas Karlsson ska berätta mer om ett av de förslagen först. Ja, yeah, tack för det. I vår skuldbudget kommer vi nu lägga fram ett förslag om tillfällig skatt på övervinsterna i banksektorn. Mer precis de övervinster som kan härledas till det så kallade räntenettot. Bankernas vinster har exploderat den senaste tiden och en stor del beror på att de ökat sina räntenettomarginaler rätt så rejält.
Vi tycker det är rimligt att de sektorer som tjänar stora pengar på den här krisen och som kan se sina vinstmarginaler öka är med och bidrar till att bygga Sverige starkare under krisen. Det är inte så konstigt. Så brukar vi nämligen göra i Sverige. Vi bidrar efter förmåga, särskilt i tuffa tider. Med det här förslaget skulle innebära intäkter till staten på ungefär 10 miljarder kronor nästa år. Det är resurser som kan användas för att stötta vanliga familjer med vanliga inkomster. Samtidigt som vi kan skjuta till de resurser som krävs för att motverka sjukvårdskrisen som regeringen har skapat. En tillfällig skatt på banksektorns räntenetto kan också vara ett viktigt verktyg för att främja en mer sund konkurrens på bankmarknaden. Många har noterat att bankerna är väldigt kvicka på att justera upp boräntorna. Men sparräntorna, de har inte förändrats i samma takt. Om man nu som bank vill minska sitt beskattningsunderlag så finns det så att säga ett antal åtgärder man kan vita. Man kan höja sparräntorna eller man kan sänka boräntorna. Att stötta hushållen, det är en väl avvägd krispolitik. Det vilar på rekommendationer från flera tunga internationella ekonomiska bedömare och det är också den socialdemokratiska utgångspunkten för den ekonomiska politiken. Vi kan nämligen inte lämna vanligt folk i sticken när den ekonomiska krisen tilltar. Sedan tidigare har vi socialdemokrater presenterat förslag om en rättvis skattesänkning för vanligt folk. Den är riktad mot låg- och medelinkomsttagare och omfattar, till skillnad från SD-regeringens förslag, alla förvärvsinkomster. Att använda den ekonomiska krisen som förtecken för att lägga fram skatteförslag som ökar skatteklyftorna i Sverige tycker vi är djupt orättvist. En djupt orättvis politik. Om det är något som har blivit uppenbart under de senaste årets kostnadskris så är det att inflationen och prisökningarna slår brett. Skattesänkningen för vanligt folk innebär som mest 1900 kronor om året och en ökning som stannar vid inkomster runt 38 000 kronor. Sverige är ett land med långa avstånd, många beroende av bilen. Priserna vid pump är högre idag än vad de var när regeringen tillträdde, trots deras löften om både 10 och 6 kronor billigare bränsle vid pump. Förra året så blåste de åtskilliga miljarder på att åstadkomma 14 öres skattesänkning vid pump som snabbt åts upp av världsmarknadspriset på olja. Nu försöker de genomföra samma bränslebuff en gång till. Skillnaden blir mycket liten på bensinen och för dieseln innebär det en skattehöjning nästa år. Det här är i våra ögon djupt respektlöst mot många människor. Det är vanliga, hårt arbetande svenskars ekonomi vi pratar om. Man kan inte ställa ut helt orealistiska vallöften, bryta mot dem och sedan siffertrixa när man presenterar sina budgetåtgärder. Därför kommer vi säga nej till den här bränslebluffen. Vi förestår istället en så kallad tankrabatt, ett förslag som vi hade med redan i förra årets budgetmotion. Pengar rakt ner i fickan på vanligt folk som är beroende av bilen. Som mest skulle detta ge 2000 kronor per bil för de som bor i glesbygd. Just den här tankrabatten har dessutom en tydlig landsbygdsprofil eftersom den trappas av ju mer stadsnära du väljer att bo. Slutligen när det gäller skattedelen så föreslår vi att avskaffa den orättvisa och orättfärdiga funkisskatten. Det här har ju varit vallöfte från oss socialdemokrater länge. Och det är beklagligt att Sverigedemokraterna och högerregeringen nu lägger fram en budget där funkisskatten blir kvar och dessutom höjs. Varför de som har funktionsvariation eller kronisk sjukdom som gör att de inte kan arbeta ska betala högre skatt än andra medborgare, det talar de inte om. På vilket sätt gör Sverige rikare och starkare, det står skrivet i stjärnorna. Eller är det bara ännu ett löftesbrott vi ser från regeringen? Vi tycker att både Sverigedemokraternas ledare Åkesson och deras ekonomisk-politiska talesperson Oskar Sjöstedt borde svara på de här frågorna. Därför föreslår vi att funkisskatten avskaffas i alla inkomstskikt. Om det är något vi vet om den ekonomiska krisen så vet vi att barnfamiljen har drabbats särskilt hårt av den här kostnadskrisen. Och det är inte rimligt att det är barnen som ska betala för krisen. Vi ser hur det tuffa ekonomiska läget slår hårt mot barnen redan idag. En undersökning från Swedbank visar att andelen hushåll som uppger att de har svårt att få ihop sin ekonomi eller gå minus varje månad ökade till 32% i september. Bland ensamstående med barn uppgav 30% att de går minus varje månad. Ytterligare 24% att ekonomin
precis går ihop. 40% av de ensamstående är beroende av barn- och studiebidraget varje månad för att få sin ekonomi att gå ihop. Mot bakgrund av det här så är regeringens passivitet kopplat till barnfamiljerna förbluffande. Vi behöver en krispolitik som står på barnens sida. Vi föreslår därför en extra utbetalning av barnbidraget till alla barnfamiljer under årets tuffaste månader. För en extra utbetalning under den här årets början på året när det är som tuffast. För att särskilt hantera den svåra situationen som många ensamstående föräldrar möter så föreslår vi höjt underhållsstöd med 500 kronor i månaden under första halvåret. Det här är några illustrationer på politik som vi har presenterat idag som skulle betyda väldigt mycket för vanliga hushåll. Det här är en illustration av vad det skulle innebära för en barnfamilj i en glesbygdskommun med två barn och två bilar där båda föräldrarna arbetar. Med en extra utbetalning av barnbidraget, tankrabatten, en rättvis skattesänkning får de en inkomstförstärkning på över 10 000 kronor nästa år. Och då ska man komma ihåg att det befintliga jobbskatteavdraget är indexerat och räknas upp med för alla löntagare. Vilket innebär ytterligare förstärkningar. Men vi kritiserade ju hur regeringen presenterade och räknade ihop effekterna av både indexeringar och aktiva åtgärder. Så vi väljer att inte göra det här för att bara tydliggöra vilka aktiva beslut vi föreslår som skulle leda till förändringar i vanliga familjers ekonomi. Det här är som sagt bara en del av vår budgetmotion. Vi kommer att presentera hela vårt budgetalternativ på torsdag. Men man kan konstatera att det finns två skilda vägar för Sverige. SD-regeringen har valt passivitet under krisen. De har skapat en sjukvårdskris i landets regioner. De har inte agerat för kontroll på kostnadsökningarna. Och de har inte skyddat vanligt folk under den här ekonomiska krisen. Det kommer att skapa mer av splittring i Sverige. Det kommer att minska sammanhållningen när vi behöver den som mest. I Sverige borde vi ta oss an kriser tillsammans. Det innebär att de som har det bäst, också bankerna, får vara med och bidra till att stötta barnfamiljer och ensamstående mammor under en ekonomisk kris. Det är helt rimlig politik. Det är så vi håller ihop Sverige. Med det är vi beredda att svara på frågor. Ja, ni säger att det är en tillfällig bankskatt på räntenettot. Hur lång är denna tillfällighet? Det får vi ju se hur ränteutvecklingen fortsätter, både med inflation och räntor. Vi bedömer väl att över något års tid så kommer räntemarginalen att minska och övergå till mer normala nivåer för banksektorn. Men just den här krisen så är det rimligt att bankerna är med och betalar, så vi budgeterar bara för det här nästa år. Ett tillfälle. Mm. Så får vi se om utvecklingen blir förlängd året efter, så är det möjligt att det också kan vara relevant. På samma sätt som vi hade diskussionen kring energibolagen förra året, där EU till och med rekommenderar medlemsländerna att faktiskt beskatta övervinsterna och föra tillbaka dem till hushållen. Också något som den svenska regeringen i princip misslyckades med. Ja, men Italien föreslog ju en bankskatt för ett tag sedan. Och det verkar inte bli så lyckligt. Eller då tappade ju bankerna 10 miljarder dollar i värde över natt. Hur ser ni på den risken? Att ekonomer varnade för att institutioner ska fly landet. Hur ser ni på den risken? Nej, men vi har inte föreslagit en italiensk bankskatt, kan man säga. Den var på helt andra nivåer och utformad på ett sätt som fick väldigt mycket kritik. Vi har tittat ganska mycket på andra länder. Det är flera länder i Europa som har infört bankskatt på olika sätt. Litauen har ju ett system där man också beskattar räntenettot. De valde att beskatta övervinsterna med 60%. I vårt förslag ligger vi lite över 20%, så vi lägger oss på en lägre nivå. Men vi tycker att det är väl avvägd politik att bankerna, när de gör så här enorma övervinster, faktiskt är med och bidrar tillbaka till hushållen. Så jag tycker det är en väl avvägd politik, och det är beskattning av räntenetton för de banker som agerar i Sverige. Så att vi ser inte risker för en italiensk utveckling med detta. Hur definierar ni övervinster? Vänsterpartiet definierar det som det som är överskjutande den genomsnittliga vinsten de senaste 5 åren. Hur definierar ni? Och vi gör inte Vänsterpartiets förslag, för de har rörelsevinsten de tittar på. Vi tittar på räntenettot och tittar på den historiska nivån på räntenettot som Litauen också har gjort. Och då tar man det. De vinster som ligger 50% över räntenettot historiskt,
de beskattas. Så det är bara de övervinsterna som beskattas. Och de beskattas med lite över 20%. Och det leder till den här, de här intäkterna som hushållen faktiskt förtjänar just nu. Den här stimulansen av hushållen, har inte den en sådan bredd att den kan driva på inflationen? Nej, vi gör inte den bedömningen eftersom det är finansierat. Det liknar ju väldigt mycket, även om vi väljer att inte kasta de sjuk- och aktivitetsnedsatta under bussen här som regeringen gör, så liknar ju vårt, med en bättre fördelningsprofil, den skattesänkning som regeringen också genomför på låg och vanliga inkomster. Och jag tycker det är fullt rimligt att göra en skattesänkning för vanligt folk just nu. Men det är finansierat, till skillnad från regeringen. Och det leder ju till att det kommer att vara en annan profil också på vår välfärdsbudget när vi kommer framåt. Jag har också en fråga om det här räntenettot. Niklas var inne på att det här också kan påverka räntan, alltså att bankerna kan ju komma runt det här då, om jag förstod det rätt, genom att höja eller sänka de olika räntorna. Hur säkra är ni då för att det ger 10 miljarder? Nej, men det kanske inte gör, men det är ju inte det som är poängen. Därför att skulle de sänka boräntorna eller höja sparräntorna och räntenettet blir lägre, ja, då går ju pengarna tillbaka till de som har lånen, det vill säga konsumenterna, de som har pengarna på banken. Och det är ju det vi vill komma åt. Och därför riktar vi detta mot räntenettet, skillnad då från Vänsterpartiet som riktar mot rörelseresultatet. Så att det där behöver inte vara ett bekymmer, det är ju kommunicerande kärl. Vi vill ju att det är inte stora övervinster bankerna ska göra, utan det är vanliga låntagare och småsparare som ska få ett bättre lägre boränta eller högre sparränta. Men de här förslagen ni presenterar här, de ska finansieras med hjälp av skatten på övervinster. Mm. Om den skatten blir lägre, var ska man hämta pengarna till? Men då är ju behoven av de här insatserna också lägre förhoppningsvis. Men vi gör ju bedömningen att vi får in de här pengarna nästa år. Vi har ju räknat ganska konservativt. Vi valde att inte ta i de nivåer som flera europeiska länder har räknat på när de har infört sina bankskatter. Men däremot så tror vi att det här kan... Det kan bli en intressant diskussion om hur man också ökar konkurrensen i banksektorn. Och vi hoppas att det här förslaget kan bidra till det. Vi har ju dessutom presenterat förslag att vi vill att SBAB, den statliga banken, ska öka konkurrensen med nya ägardirektiv. Det har ju regeringen avfärdat också. Så man använder ju inget instrument för att se till att hushållen faktiskt kommer igenom den här krisen på ett rimligare sätt. Och det där sista ska vi väl understryka. Mm. Att vanliga hushåll ska ta sig igenom krisen. Det är det politikens syfte. Mm. Bara en fråga. Alltså, hur ser ni på risken att effekten blir en omvänd när ni pratar om hushåll som är pressade av höga räntor? Hur ser ni på risken att bankerna hjälper över detta genom att höja att det blir liksom höjda räntor för hushållen i slutändan? Då får de betala högre skatt. Ja. Så det är ett incitament för att inte det ska hända. Här får du mitt incitament för att hålla nere räntenettot. Om de däremot ökar på räntenettot så får de betala mer skatt. Det skulle kunna vara ett väldigt intressant argument för oss att behålla skatten ett år till. Men vadå, marginalskatten för dem är bara 20%? Ja, men det är inte marginalskatten. Det är vi beskattar alltså räntenettot. Det är inte vinsten vi beskattar, utan vi beskattar räntenettot. Det historiska genomsnittet. Om man tittar på det historiska genomsnittet för dem och så har de haft 50% högre än det på räntenettot, då beskattas det. Så det är en övervinstbeskattning, inte en resultatbeskattning. Nej, bara lite att vara tomma, tror jag. Förlåt att jag... Nej, men om du skulle höja, om de skulle höja sina räntor för att betala det här, tar ni hela den höjningen? Nej, det gör vi inte. Vi tar lite över 20%. Ja, det är klart de kan göra det. Men jag tror att det här blir intressant för liksom att sätta press också med skattepolitiken för att de räntemarginalerna inte ska fortsätta öka utan att de ska minska. Jag tror att det är bra. Jag tror att många hushåll skulle uppskatta det. För de känner sig ju blåsta. Alltså bankerna var jättesnabba med att höja räntorna på deras bolån. Men var mycket långsammare och ganska trixigt när man ska välja själv att se till att välja rätt konton så man får ut någon ränta på de sparkonton man har. Så det är klart att det här är ett sätt att både finansiera förslag men också sätta press på bankerna att minska de här räntorna. Ja, då går vi till en fråga.